Då är vi på Nimmen, lite ovanför Åsunden. Fantastiska förhållanden. Vi väntar bara på att solen ska sticka fram. Men det är klart och fint och det är väl åkbart och det är rent av underbart det där. Och nu kommer gänget här, kyrskinnarna från väster. Vi lyckades skrapa ihop en 6-7-8 man idag. Det är ju fantastiskt så här en fredag eftermiddag. Och vi tar väl den här sjön runt och sen så åker vi kanske till någon annan sjö först. Men nu ska vi ha en apelsinpaus. Ja, det är märkligt att man ska behöva åka till Östergötland för att hitta bra isar. Men Nimmen har verkligen levererat idag. Det är väl åkbart och vi har njutit en hel förmiddag här, nästan 2 mil runt. Och det har varit fantastiska isar. Lite tunnare på mitten, men det bär där också på de nya svarta ytorna. Så att, ja, snart är det dags för lunch, så vi tar väl då kanske och provar en ny sjö här om vi har pensionärsgänget orkar. Men vi hoppas det. Ja, en härlig dag. Jag vet inte vad den här galgen eller vad den heter, men en härlig dag i Östergötland. Och vad säger vi Östergötarna då? Östergötland! Härligt! Vi kommer igen. Vi har i alla fall tagit igen 2,5 kryss utav 6 nu. Så akta er grebb och grabbar. Hej!